I stuck you in looking for clues, but that just made you more confused. You just need to see how lovely, how lovely, how lovely it is for you. Nu ska vi hem till ett riktigt power couple som jag verkligen har sett fram emot att gästa. Den ena jobbar bland annat som fotograf och är medgrundare i flera olika stora bolag. Och den andra jobbar som stylist, influencer och driver en podd. Och jag har hört att de båda är så intresserade av beauty, så jag ser så fram emot att vi ska gå in här nu. Häng med in till Rami och Julia. Nu ska vi se. Det här är en sån superdörr. Nej, här ringer man inte på, va? Det står på koden. Oops, man ska ringa på när någon har hund. Här hör man. Vilket fint välkomnande. Ja, hej. Hej. Välkommen. Vad är det ni gör för trevligt? Nej, men vi tänkte köra lite frukost. Vi har ju sett att du blir alltid bjuden på. Det var det bästa som började hända. Ja, för det var ju inte så från början. Men nu så är det så. Någon började bjuda på något. Så Nej, men jag var så stressad igår. Jag bara, vi måste ha frukost. Alltså vi måste ha någonting att bjuda på. Får jag göra en iskaffe till dig? Gärna. Åh gud. Alltså ja, äntligen. Nej, äntligen. Som vi har hållit på. Ja, som vi har hållit på. Är det mest du, Rami, som är liksom borta hela tiden? Det är du som det är jag som alltid reser ställer tyvärr. till. Ja, det är jag som reser Och väldigt inte mycket. kan planera. Och skjuter upp. Men nu är vi här. Dubbelbokar sig. Så det är du som sköter planeringen? Ja, försöker. Jag är ingen projektledare. Nej, men jag jobbar som fotograf. Ja. Så då reser vi jättemycket i jobbet och vi pratar ganska mycket utomlands. Ja. Så att kommer en precis från London, innan var det Marseille. Just det. Innan Marseille var det, jag kommer inte ihåg. Nej. Alltså jag kommer inte Men ihåg. det är ju alltid någon resa. Ja. Jag dör Nej, men- för att ligga sådär. Nej, alltså, det är inte Nej, men varmt. var det min mobil? Nej, men också vad är det för liten så... Kolla på det. Ja, nej, jag såg det på Instagram i morse. Vad är det för litet löshår ni har? Det är för en- hundar. Är det för hundar? Ja. Sluta. Och också helt så ledsen. Nej, hon tyckte men Tyckte hon hon satt verkligen och bara, det? okej, fota mig då. Nej, hon satte sig så med benet ut så. Lite så. Alltså jag älskar ju Marabous apelsinkrokant. Älskar det. Så jag har upptäckt en grej, är att om man nu ska ta fram den. Varför tycker alla att man är en kärring när man gillar apelsinkrokant? Nej, det är det den är ju bästa lite- Marabon. Men är det verkligen det? Det är den bästa Marabon. Ja, det är så gott. Passa på att kolla här tycker jag på kylen. Oj. Den är ju kaos. Har ni missat att det är ett segment? Ja. Oh my god. Nej. Den här har jag alltid velat testa. Ja, Är det sant? den Ja. köpte jag från Japan. Du gjorde det. Den är sjuk. Det är så. Den är sjuk. Men det här är ju sheetmasken. ja. Så kommer det ju en sån här liten vad ska man säga, box som man bara kan trycka ut. Alltså hyn blir som att... Jag har inte ens babyhy. Jag har suttit på Amazon för att Men ta med den här. Jag har fler på kontoret. det är min bästa dag i livet. Jaha, du har inte Har du varit... sett det nya från det här märket när de sprayar ut så det blir en liten pad? Nej. That's crazy! This is how you know Japan is living in the future. Add this to your skincare routine. This is by the brand Nadeshiko. It's a Japanese beauty brand. I cannot read Japanese, but I did watch a TikTok. It's basically like a cotton round in a can. After you spray it, you squeeze it, and it turns into a literal like cotton pad. That's crazy! What? This is the weirdest experience ever. Ja! Swipar de på. Men att vara alltså, i Japan och köpa hudvård, det var... Nej, Vet det du är vad jag min ska säga? dröm. Ja, inte, men är inte det typ bättre i Korea? Det är bättre i Korea. Ja, Men det här var ändå. sinnessjukt. Japan Men det här är får väl jag... också bra. Fy fan vad trevligt. Men okej, vad har vi här inne? Alltså den här köpte vi Är när den vi var sån? i Grekland. Och den här har någon så här healing bla bla om man tror på sånt. Oj. Men jag tycker om lukten. Nej, det här är ju från Iskia. Från Iskia. Sorry. Det här. Ja, rosmarin thermal water. Ja, Den så brukar lite ta så. på morgonen. Och så lite trevligt. Det här är väldigt trevligt på morgonen. Väldigt kall. Och sen så vill jag också ha en kall gua sha här. Jag älskar det. Den här använder jag inte så ofta. Och så För jag är har vi väldigt lat. snus och Ja. lite... Vad har ni alltid i kylen? Lagar ni mycket mat och så? Jag lagar inte mat. Nej. Fast du har blivit bättre. Ja, men Sen det är för att du jag är fick- tvungen för han reser så mycket. Du bara, nej, Vet du vad jag måste fick gärna- i julklapp? En airfryer. Så nu lagar jag mat. Ja, då gör du grejer i den. Ja, då är det bara Ja, att det marinera undrar- kyckling in där. Det är Fisk. bra, eller? Det blir så gott. Alltså potatis blir... Du är jätteduktig lagar på att jättemycket laga mat. Han älskar att laga mat.
Jag ser att Men det här är kaos, alltså kolla där uppe. Men det som är så stökigt här inne. men det är vatten och mycket. tomatjuice och öl och fläderblom. trevligt. Ja men öl, alltså jag gillar alltid att ha öl och typ, nu har inte vi vin, men vi brukar alltid ha vin i kylen. Och sen så har ni alltid någon läsk eller? Ja. Ja, massa olika dryck. Ja. Tomatjuice älskar jag. Alltså dricker du den bara som där? Bara som eller gör du där. en Bloody Mary? Nej men jag typ virgin. Overnight. Ja men Chia. Det är faktiskt till dig. Det är till, Är det det är en del av frukosten. En del av frukosten. Men jag kommer ju från alltså, ett hem där man så här, om någon kommer då bjuder man på allt möjligt. Och sen ska du liksom du ska rulla ut härifrån. Man måste liksom treata sina gäster. Ja. Jag älskar alla de här grejerna som är här. Det är liksom sheetmask tillsammans med lagerblad, Marabou och så gömmer sig Jag lite. gömde sig. Och vad är det där? Vad får man Scholl? tuggummi? Jag vet inte. Alltså det är så konstigt. Vänta, vi sitter... Men det här är jag är ju också beroende av att gå på Ozempic. apotek. Alltså så, jaha, då var det Ozempic. Ja! Passande lager. Men jag är ju beroende av att gå på apotek utomlands. Så Men att det är jag med. Det bara dyker upp grejer hela tiden. Okej, taste test. Du får ingen. Gud, det ser Det väldigt här- krämig ut. Ja, och Man det- ska ju inte blanda. Det här- egentligen. Nu blir Hanna MB jättearg när hon ser det här. Vadå Men då? då undrar- Man får inte blanda. Nej, men vår kompis, kära Hanna MB, tycker ju att man ska ha mjölk och sen ska man ha kaffet i. Sen ska man bara låta det vara, så ska man dricka. det ska liksom Men då när man rinna stoppar ner. in ett sugrör, Ja, då dricker man dricker bara bara- mjölken. Klart man ska blanda en iskaffe. Ja, det är klart Hanna man MB, måste. Varsågod, jag vill smaka. Jag orkar inte. var bra? Alltså den är perfekt för att den är också lite söt. Ja. Det älskar man ju. Ja. Och sen den lilla apelsinkänslan. Lilla precis. Så Ja, det det är var bara väldigt- Men vadå, tar du bara lite av skalet? lite av skalet, snurra det, i med det. Så Morgondrinken. ja, dubbel espresso, havremjölk, is, Det här kommer jag börja göra. lite agavesirap. Claima och sen den så- här snabbt innan Du- jag gör det. Hej och välkomna till min matlagningsprogram. Det är nu jag får det. Det är nu du får Det är nu jag får det. Åh gud. Då har jag gjort en havre-chia. Så det är chiafrön, havregryn, kokosmjölk och havremjölk. Och sen så låter man stå över natten och sen så toppar man det med banan och så är vi hemma. Jag är ju så ärad att få vara här, för ni är ju såna coola personer. Älskling. Men gud. Jo, och då tänker jag så, där kommer vi aldrig Elin få passa på. Alltså vi kommer inte det. Så, Jag kan säga så här. jag känner tvärtom. Alltså vår prime time är över. Alltså nu är vi ju pensionerade. Va? Men vadå, hur gammal är ni? Jag är, Vi är... Jag är yngst. jag är, 30 jag plus är, 6. jag är 31. Va? Han är 5 år yngre då. Så du är 31? 31. Men gud, det ska jag aldrig tro. Men, Det får du höra hela tiden. Det måste du få höra helt. ja, det Ja. är jag. Men det är... Jag är black don't crack som man brukar säga. plus lite annat. Men du är inte lika intresserad av Hudgård. Det här kommer vi få Jo se men sen. nu är ju det. Ja. Har du Men- blivit På det? grund av vem? Jag har inte hunnit prata klart här borta. Jag vet inte om du ska lägga till det. Ja, ja. Så stressad. Så det måste gå så fort. Jo men, det är på grund av han. Ja. När vi blev ihop så var det så. Nu ska vi ha det här och det här. Men min mamma däremot, hon måste ha cred. sant, Alltså sant. sen jag var tonåring. För jag hade ju akne när jag var i tonåren. Och min mamma var ju så, du måste ta hand om det här nu, annars kommer du ångra dig sen. Så hon redan då, jag gick ju på ansiktsbehandlingar som typ så 14 år. Ja, du gjorde det. Ja, för att min mamma tvingade hit mig. Ja, men det är du tacksam för Så idag. att det är jättetacksamt. Okej, vem av er ska börja? Men du börjar. Okej, lite om mig då. Men börja äta. Ja, jag Börja börjar ät. här. Food manager. Du ser. Men jag har väl i 10 plus år jobbat som fotograf främst. Och sen driver jag ett produktionsbolag just nu. Där vi jobbar med film, bild, mode och sen det driver vi med Hanna MV och sen har vi 3 anställda. Just det. Så det är det jag gör just nu. Men hur kom du in på hela det här fotografgrejen? Jag gick ju 3 års naturvetenskap, hej, för att jag skulle bli arkitekt. Och sen så i andra ring märkte jag det här kommer inte hända. För att jag har alltid varit fotointresserad. Men jag och en kompis startade en streetstyle-blogg för det här är 12-13 år sedan. Och då var jag så blyg. Så hon liksom var tvungen att följa med och fråga folk. För att streetstyle på den tiden i Stockholm, då gick man ju bara fram till folk på stan och frågade hej vad fin outfit du har, får jag fota dig? Och så började vi hålla på så. Men på den tiden, att få en streetstyle-bild. Alltså jag minns ju när min första modevecka. Alltså att bli fotad av en streetstyle-fotograf och få den bilden publicerad. Det var så stort. Efter gymnasiet så startade jag
en streetstyle-blogg. Och då sa jag till mina föräldrar, jag bara, ni måste ge mig ett år för nu har jag fått in en fot i branschen. Ja. Och sen så gjorde jag streetstyle i ett år och jobbade med ganska många bloggare då. Alltså allt från så här Kinsa till Angelica Blick. Jag jobbade jättemycket med Sofie Farman. Och då blev det ett utbyte av att jag fick liksom promotion och fick bilder. Och så började min resa. Och sen så tog jag tag i det och bara nu satsar jag på fotografi. Är du uppväxt i Stockholm? Jag är uppväxt i Stockholm, utanför Stockholm, i Vällingby. Tack! Så jag har hållit på med foto och film inom mode i 12 år nu. Så att jag är riksgammal, känns det som. Nej, det är det. Nej, det är inte jag. Men det är jättekul. Och sen så har jag ju alltid haft sociala medier liksom vid sidan om. Det har varit liksom ett väldigt starkt kort för att när jag började, då fanns ju inte sociala medier. Men de 4, 5, 6 senaste åren har ju tagit över. Är ni rädd för att bli utbytta? Alltså känner ni liksom en stress? Tänk på AI. Typ, nej men bara overall. Att så här, om man inte hela tiden kommer på något nytt eller gör något nytt så kommer det väl någon annan. Alltså men jag har väl varit mest haft den ångesten än vad du har haft. Men det är nog mer för att jag har ju åldersnoja. Och det har tvärtom. Jag vill bli äldre. Men han är ju redan 70 år gammal. Ja, här. Men jag i mitt huvud är jag 21 fortfarande. 25 typ. Nej, men och det är en kombination av att bli äldre och inte vara samma person samtidigt som att det kommer nya i branschen, i jobbet, att man är inte samma person. Vilket jag inte vill vara heller. Jag vill ju utvecklas. Men det är en jättekonstig... Jag också så. Vad ska jag göra? Vart ska jag vara? Men det händer ju saker hela tiden. Jag fick jättemycket, för vi var i LA i 4 månader 2019. Och då började min sociala medieångest. Att varje dag jag öppnade upp appen, då var det alltså ångest. För då började jag mäta mig så här. Jag är mina likes, jag är mina följare, jag är mina poster. Och då mådde jag så dåligt. Jag var så här, nu räcker det. Så därefter så började jag liksom posta mycket mindre och fotografera mycket fotografi. Och det hände liksom, det skedde en skiftning i liksom både humör och så mindset. Och bara så här, jag ska inte göra det här. Jag är inte skapad för att varje dag fota mig själv. Och så här, jag orkar inte det här. Så varför ska jag öppna upp appen och få ångest? Nej, och att bara så andra bedömer vem du är eller hur du är hela tiden. Då är det ju enklare när man har ett vanligt jobb. Alltså att man så här går jag till jobbet, jag vet vad jag gör och vad jag kan. Och sen kanske man har kollegor så att det är liksom mysigt att jobba tillsammans. Och jag kan helt ärligt säga att jag saknar lite den grejen. För nu har jag har frilansat i 10 år. Nu har jag varit signad så att jag har ju haft kollegor. Jag har varit signad på olika agenturer och sådär. Men man jobbar ändå för sig själv hela tiden och allt handlar om en själv. Jag saknar lite den där att lägga, det var därför jag började styla. För att efter att ha varit influencer i flera år, då kände jag gud, alltså jag är så trött. Startade din resa som influencer? Ja, det gjorde det. Bloggare liksom. Och sen Instagram. Och det var ju också inte alls meningen att jag skulle jobba med det här. Jag flyttade hem från USA efter att ha bott här i 2 år. Och så lärde jag känna Angelica Blick som var liksom en av Sveriges största bloggare på den tiden. Gud ja. Vi träffades i Miami när jag bodde där och sen när vi båda bodde i Stockholm så började vi hänga. Och det var hon som bara, men du måste börja blogga. Det finns ju ingen kille som har din stil. Jag var väldigt så... Ja, men köpte mycket tjejkläder och blandade med killkläder. Alltså lite stack ut väldigt mycket i Stockholm. Och då började jag blogga för att hon var som kör bara. Och sen på den vägen blev det. Så det var ju inte alls meningen att... Nej, efter några år så var jag så trött på att bara fota mig själv och styla mig själv. Så när jag fick möjligheten att styla någon annan så var jag så här: okej, nu gör jag det här parallellt. För då får jag får ett utbyte mer än att bara jobba för mig själv. Men nu saknar jag lite det här att komma till ett jobb, träffa kollegor, sitta och ta lunch tillsammans och bara, vad har du i din matlåda? Alltså, ja, det är så mysigt ju! Det är ju varför jag fortfarande jobbar på salong. För jag är ju kvar på salongen. Tycker det är så mysigt. Exakt det där. Man typ sätter så i fikarummet och är så, jaha, vad har ni gjort i helgen? Äter någon liten matlåda. Ja, alltså så vanliga grejer. Grejer. Nej, för att jag tror man blir ju helt skadad av att bara liksom... Allting är om en själv hela tiden. Och det är inte en äkta värld. Nej, exakt. Alltså det går inte att bara leva i det. Eller bara umgås med människor som jobbar med det här. Nej, tycker jag också. Det är också alltså, helt... efter ett tag, man blir ju
Allt folk sitter och pratar om är egentligen helt oviktiga saker. Exakt, Bara, exakt. Alltså hur ska vi köpa den här väskan? Och jag ställt mig på kö och nu kommer jag köpa på tofflor igen och sen ska jag göra... Nej. Alltså... Jag och Elsa Ekman har känt varandra jättelänge. Hon var typ den första profilen som jag känner. Nu idag är hon en av mina bästa vänner. Vi lovade varandra att vad som än händer så behåller vi vår core. Core är grupp i vänskap. Och det var så viktigt att inte, så här, för att inte flyga iväg någonstans. Nej. Och det har varit så hjälpsamt. Och bara så här, när man träffar sina vänner och bara så här, berätta om ditt jobb. Jag bara, nej. Berätta om er istället. Jag vill inte prata mer om modebranschen, fotobranschen. För att vi har pratat om det varje dag, jobbar med det varje dag. Så det är skönt att komma till någon och bara så här, berätta. Hur mår ni? Och vad gör ni liksom? Vad gör ni liksom? Men känner ni aldrig någon press? För jag tycker ju, och många, att ni är ju såna cool kids, som sagt. Men ni är ju det. Tack. Alltså så svåra, coola, fast ni är ju inte det. Alltså ni är ju jättehärliga. Det är fake. Vi är inte svåra Du kollar på längre. oss. Alltså, Utåt. tycker du det? Ja men det tycker jag väl. Men du har blivit lite mer... Jag känner Ja, mig med så... Snap nu och så. Ja. Ja, men det kan jag tänka mig. Förut, alltså, hade du träffat mig för Nej, alltså... 5-6 år sedan? Hade du varit så här? Då hade jag suttit där med solglasögon och... Alltså var det riktigt inövade svar. Ja. Du hade inte ställt upp i badrumsskåpet då. Nej! Nej! Nu, alltså, nu är man ju 36, man är... Måste man ju hålla sig liksom... Man måste vara aktuell. Men känner ni aldrig en press i det? Jo. Alltså, press för mig är att jag är en sån perfektionist. Därför kommer press att jag vill liksom bli bättre och bättre för varje gång. Och ibland blir det så här, måste du verkligen? Men jag tycker det är utmanande, jag tycker det är kul att så här, när jag får ett samarbete, när jag får ett jobb, att så här, hur gör vi det här på bästa sätt? För jag vill sticka ut och jag vill det på mitt bästa sätt. Så därför måste jag utmana mig själv. Så det är den pressen jag lägger på mig själv. Men jag känner inte någon press utifrån, tror jag. Nej. Men det jag känner faktiskt är... För press känner jag ändå i att leverera. Jag har ju mycket press på mig själv i att jag vill prestera liksom. Samtidigt så tycker jag faktiskt att det känns så mycket skönare att jobba med det man gör nu än för 5 år sedan. För att du är äldre eller? För att exakt, man är tryggare i sig själv. Man bryr sig inte så mycket om vad andra tycker längre. Exakt, det är liksom lite så här. Man tar inte sig själv på stort allvar. Nej. Eller inte lika i alla fall. Alltså så. Vart ser ni er själva om 5 år? Nej, men då, Ännu en stor fråga. då vill jag sitta så här. Ja, exakt. Men Då är du... Mamma? 40. Ja. Tack för info. Vem var det jag sa sådär? Jo, det var Nadja. När hon skrek rakt ut när jag sa så. Vart ser du dig själv om 5 år? Då är jag... 41. Lägg av. Gud. Ångest. Triggervarna. Så verkligen. Alltså va? Vad är det på? Du bara, va? Nej, jag är väl ändå inte det. Men de är lika där. Alltså, Åh gud. 5 år, då kanske vi har en annan lägenhet. Vi kanske bor någon annanstans. Ja, förhoppningsvis. Då kanske vi har gift oss. Ja. Då Nej, kanske... ni är inte förlovade. No, Nej. not yet. Sätt på en sån här sad song här. Ja. Och sen så hoppas jag att för mig att det inte är den här hysteriturbon som är i mitt liv just nu. Att om 5 år kanske har lugnat ner sig pyttelite. Jag kommer fortfarande jobba. Men inte på det här sättet. Men lite mer livskvalitet, alltså lite mer tid för att umgås. Men skulle ni vilja ha barn? Ja. Ja. Flera? Vill ni ha Alltså, liksom en stor familj? Jag vet inte varför jag alltid drömmer om tvillingar. Gud, det har jag med. Vad sjukt. Så att tvillingar vore Har ni aldrig perfekt. sagt det? Typ? Nej. Nej. Jag har sagt det men du har aldrig bekräftat det, tror jag. Va? Jag har inget minne att du har sagt det. Men jag har också... Jag älskar... Manifest. Ja, verkligen. Nej, men jag vill inte tänka på barn just nu. Alltså, så här blir han alltid när vi pratar om barn. Man bara, ingen har sagt att vi ska ha barn nu. Vi vet, pratar om barn. Verkligen så. Vill ni Jag någon ska- gång? Du tar det Nej, lugnt. Alltså. Jag går nu. Ja, vi vill ha barn. Helst igår. Helst Det i är år. jag. Och men du är Nej. så ung fortfarande. Alltså, jag vill verkligen inte liksom erkänna det. Men när jag ser... Alltså, jag älskar barn. Och nu ska jag vara lite ärlig. Jag tycker om barn från typ 0 till 2-3 år. Det tycker jag är den bästa. Men 0 är väl jättejobbigt? Nej, Nej, det är det här... sover bara. Alltså, myspys. En liten klubb. Jag vill bara mysa. Okej. Sen tycker jag 6, 7, 8, 9. Alltså den där åldern. När man börjar prata. Som Nelly och Mason nu. Ja, Sanna och men, Jons nej, men de är lite äldre.
Varför måste ni lägga in dem här? Verkligen tydligt vilka barn. Men det ska jag säga nu. Det tycker jag är väldigt jobbigt. Nej, jag menar i den åldern de är så roliga. Jag älskar den åldern. De är olika. För då har de personlighet. Då Jag kan vet, man men ju det är så mycket energi som måste tas hand om. Och det blir så här, jag som redan är trött som 31-åring nu, hur i helvete ska jag palla? Hur som helst, jag är inte redo för barn än. Så... Du behöver inte vara orolig, gubben. Det är ingen som kommer hända av en slump här. Nej, verkligen inte. Nej, det kan man ändå vara glad över. Nej, vi måste det det kan man ändå vara. Alltså sen vi startade produktionsbolaget så har ju jag gått från frilans till att det blir alltså vanliga arbetstimmar. Så det blir inte att jag får sovmorgon eller snusa. Nu är det så här, vi är på morgonen och bara köra. Du går till ett kontor. Det, ja, vi liksom, har verkligen. 9 till 18 varje dag. Du har ju liksom anställda som... Ja. Du har anställda också. Så varje dag träffar jag dem och sen så gör vi grejer. Du var roligt. Känner du utanför? Nej. Alltså det där är min mardröm. Eller? Inte mardröm. Jo, för vi har sagt vi hade velat ta med dig och Nadja på en av våra produktionsresor. Ja. Bara för att se. Ja, men ni hade inte överlevt en halvtimme. Nej, men det är för att de är så... Det är sån kaos hela tiden. Ja, det är det faktiskt. Det är liksom ingen personer som är så strukturerade. Hallå! Saker och ting händer i tid. Hallå, alltså, jag gör bra reklam för mitt företag. De är sämst. Ja, verkligen så. De Nej, är men det- inte strukturerade. Nej, men det är så. struktur. Vi åker till Arlanda 30 minuter innan flyget. Alltså, det gör vi inte alls. Stresspåslag hela tiden. Nej, men jag behöver vara någonstans där det är lite lugnare tempo. Ah, okay. Ja, exakt. Jag kan inte jobba så mycket. Sen Så efter den här inspelningen, då är Nej, det men liksom då, godnatt. då kommer man ligga så. Och då ska jag podda sen, förstår du? Nej. Nej, jag kommer vara helt slut. Ja, efter det, då sker inget mer idag. Nej, men då är det semester. Är du Det är det också uppväxt i absolut Stockholm? inte. Eller Kuba, Miami i barndomen. Hur Sen gammal var du när du 12. kom? Det är ändå, då har du ju ändå haft ett liv Ja, en innan hel också. barndom Alltså, för det kommer man ju ändå ihåg. Precis. Alltså innan så 3, innan 5, då kommer man Ja, ihåg. hela min barndom kommer jag ihåg. Och sen tonåren här då och resten. Men sen flyttade du tillbaka till Miami också. Sen flyttade jag tillbaka till Miami, var där i 2 år. När jag skulle liksom så... Vad gjorde att ni flyttade till Miami? Mamma är halvamerikan så hela min mammas familj bor där. Så då flyttade ni dit Ja. och sen... Och sen, pappa har bott här sedan jag var 3. Och de är skilda så det har varit så här. Ja, men vart ska du? Vad vill du? Och sen när min mamma bestämde sig, men nu kommer vi stanna i Miami och bo forever. Så blev jag svensk medborgare. Och då ville min pappa att jag skulle komma hit och se Sverige, hej och hå. Och då skulle jag bara hit i 1 år. Men då ville inte jag åka härifrån. Men din mamma då? Bodde Hon har aldrig bott här. Nej, hon har inte det. Så hon bodde kvar i USA? Hon bodde kvar i USA och hon gör det fortfarande. Wow. Men ni kommer stanna i Sverige eller? Jag älskar så. det här landet. Ja. Du har velat bo utomlands lite. Absolut. Och då sa jag- Jag har verkligen velat flytta till Paris. Vilket du gjorde. Jaha. Eller flytta. Jag var där i en månad själv. Om mig var det en sån. Ja. Ska jag flytta? Ja, han sa ju det. Jag bor i Paris nu. Ja. Nej, men jag hade velat bo i Paris i 1 år i alla fall. Men han vill inte ens det. Så Nej. då var jag så, okej, men då åker jag dit i en månad och så fick jag ju med lite av det. Ja. Vet ni vad jag tycker? Att ni ska visa mig runt lite. Okej, Let's do it. Hur mycket han vill sitta Vår och stora fortsätta våning. äta. Hur länge har ni bott här? 3 år. Har ni renoverat eller var det så här? Så här, exakt så här var det. Så när vi kom in så kände jag i alla fall this is the place. vi har bytt Ja, ni har köksluckor. det. Ja, Det blev lite varmare. Och vi la golv i sovrummet. Det var heltäckningsmatta där. Det är Hur lite länge har ni snuskigt. varit tillsammans? 8 år. 8,5. I gay-år är det 55. Alltså det är så länge då så att det är likt inget annat. 8 och ett halvt. Men det här är liksom matsal / kök och sen så kommer vi in i Matsalen. vardagsrummet. Soffan alla hatar. Den är så jävla oskön. Alltså den Ja, är den ju... är, alltså det här är mitt fel faktiskt. Men jag vill Alltså verkligen... jättedyr och Jag kan säga så här, när det kommer till inredning men ändå helt så okej. är det Mer. liksom... It's me. Han är jätteduktig på det. Jag tycker också jag är duktig. Men Jag får har liksom ingen har inte så sagt mycket- det. Jag ingen får, sagt jag något. får ju liksom så kämpa lite för att få igenom någonting. Har Han ni är så, olika? det här ska vi ha. Soffan kommer imorgon. Alltså det Ja, jag är så lite det, så. jag hinner liksom inte ens tänka. Nej, det var inte ens. Men har ni olika stil? Jag skulle Ja. säga att vi har olika stil, men vi har... Men vi har kompromissat. Ja, du har fått kompromissa lite mer. Jo Har jag tack. fått. Nej men det jag gillar med vårt hem är att man känner ändå att här är det lite värme. Det är liksom... här bor det någon. Det är 2 mysbögar som bor här som har lite färg och... Det skulle inte jag säga. Va? Ja men vadå, det är inte 2 mysbögar.
Känner inte du att det är Det är inte två Gunillor som bor här. Det är inte den viben. Men vad tror jag? Jag har inte. kämpat för det här varenda liten exakt. detalj. Men vadå, vad får du för känsla då? Men coola, Det är trendiga verkligen- bögar. Verkligen. Alltså Jaha. trendiga, ja men verkligen som fotograf, alltså de jobbar I med love you. kreativt. Alltså det är inte två Extremt Gunillbögar. dålig beskrivning av vår Vad menar lägenhet. du? Ja, men jag kände lite att det var lite så. Jag har liksom en oskön soffa, hur fan är det Ja, nej. mysbögar? Alltså det är inte två mysbögar som har en sån, vad heter det, sweef eller vad heter alla andra Nej, soffor? nej. Ja. Nej, men så jobbar inte vi. Ja, men det var viktigt, Det här som att det inte blev som ett showroom. Att det, så här, det är liksom, jag tror grunden är väldigt designig och sen så får man lägga till värme. Och bara så här, bilder, ett fint liksom julkort vi fick. Jag älskar, så här kan man ju bara stå en stund för att titta på alla Sen smågrejer. älskar ju jag, det här tycker jag är så mysigt. Palo Santo. Palo Santo. Ja, jag vet, så trevligt. Det är inte många som gillar den lukten, men jag tycker den Jag lukten älskar den är- doften. Ja, men det är Är ni liksom spirituella? Nej, det skulle jag inte säga. Jag tycker bara om lukten. Nej, men jag är nog kanske lite älskling. Jag skulle ändå kunna Skulle du ändå klassa dig som Jag skulle ändå kunna hamna i den. Alltså, trevligt. Men jag har också fått höra att när man gör det här, då måste fönstret vara öppet. De måste ut. Så nu behåller vi dem här inne. Vem var det som sa det till dig? Det var Mikaela Hamilton, va? Det var Mikaela Hamilton. Hon bara, du gör fel. Alltså, Hon hade sett jag- någon story när han går runt så här och bara... Hon bara, men alltså... Det Inget måste ju sånt. öppna. Ja, för annars, vart ska de försvinna? Där, de är kvar här. Ja, håller ni på med något liksom, kosttillskott och sådana grejer? Ja, jag är... Är ni hälso... Ja, jag är... Ja, du är det. Nej, inte som Josefin Dahlberg. Fast jag såg hennes avsnitt. Ja. Såg du? Men jag blev så inspirerad. Ja, Jag blev för folk blir ju jätteinspirerad. antingen inspirerade eller provocerade. Nej, jag blev Nej, inspirerad. nej, men jag alltså... Jag var så, började googla. Ja. Okej, vart kan jag beställa den? Sen är det ute. Nej, jag vet. Man köper ju också burkar och så. Är det medicinlåda jag Ja, ser? det här är kaoslådan alltså. Ja, men du ser, det är ingen ordning. Men det- Jag trodde inte du skulle öppna där. Jo, vet du vad? Allt måste vara äkta. Alltså på tal om kosttillskott. Men har du hört om det här? Det här ska vara jättebra. Jaha, grönt te. Mm. Det har man väl hört i... Eller vadå? Exakt. Det har väl folk druckit i alla år. Ja, men det Nej, här... men det här är något, det är liksom mer koncentrerat. Aha. Och vad gör Och det det? ska man ta innan man äter frukost på morgonen. Vad det är bra för, har jag ingen aning om. Men grönt te är bra. Hört. Punkt slut. Ja. Nu har jag slut på, vad heter det, magnesiumglycerat? Glycerat? Ja, men den som hjälper en att sova. Ja. Ja, men magnesium, jätteviktigt. Järn, B-vitamin. Tar du Jag har varje ju- dag? Vad sa du? Tar du varje De här dag? tar jag varje. Jag har en sån liten kärring. Du har det dosett. Ja, så tar jag på kontoret när jag kommer, så tar jag liksom varje dag. Jag har jättemycket magproblem. Alltså allt från IBS till laktos och sånt. De här köpte jag i USA. Som hjälper till med... Så innan måltid eller efter måltid. Och de här är faktiskt svinbra. Och De är nu faktiskt går jag bra. på den här kuren. I 6 veckor ska man ta de här 3 gånger per dag. Ja, det är en sån här gel va? Ja, så Som ska det man- hjälpa mot IBS. Äckligt. De är inte, alltså det smakar ingenting, det är bara konsistensen som är vidrig. Ja, Men exakt. jag har märkt skillnad, ska jag säga. Så ni som har IBS-problem, tips. Det kan jag tänka mig, är väldigt bra. Och sen har du lite melatonin. Bästa sömnen som finns. Det är ju det. Men du tycker inte de här är bra? Jag tycker de är svinbra. Men man blir ju helt knockad. Oj vad jag inte mår bra på de här. Oj vad jag inte mår bra på de här. Oj! Alltså oj, Courtney. Oj. Alltså, oj. Jag Courtney, älskar alltså dem. jättebra jobbat för liksom hela världen, men inte mig. Jag Man känner känner att sig de här, bakfull hela dagen. det är det. Är det så? Gud, jag känner verkligen inte så. Gör du inte? Nej. Alltså bästa sömnen, det är ju de här. Sen finns det en magnesiumspray som bara finns i USA från Aloe. Ja, Den under fötterna, det säger folk. god natt. Gör ni mycket behandlingar? Ja, jag gör mer än vad du gör. Du är med vad jag gör. Men jag älskar PRX. Och sen så, det är typ det enda jag tycker är värt att liksom Men det gå går på. ju väldigt sällan. Jag går väldigt sällan så jag har inte testat så mycket mer heller. Nej. Jag är mer så, en gång i månaden, jag gör något. Du gör det? Ja, typ. Men för du har ju inga spår sen du hade... Nu var jag faktiskt där igår. Men du har ju gjort Dermapen också på alltså, acne Jag har gjort exakt mycket Dermapen-behandlingar, jag har gjort mycket PRX, jag har gjort laser. Ja. Mm. Vad tycker du är Men det var länge bäst sedan. effekt? Har du någon favoritbehandling? Vet du, det var faktiskt den här PRP Alltså den när man tar ut blod, den? i ansiktet. Massa stick. Ja, vet du PRP. vad? Den har jag också gjort. Den är... Alltså jag gjorde det en kur på typ 5 gånger. Efter det så var jag så, det var som att jag hade gjort en ansiktslyft. Alltså det var helt sjukt. Men då tror jag kommer älska laxsperman. Är det så? För det säger de jag är det där fast next level. När det blir stramt så bara, De Okej, säger att det ska jag vara bokar ännu också. bättre än den grejen. oh my god. Oh my god. Welcome in. Without love in your heart, without love by your side, without love playing part. Det här är lavendelspray. Det här är därför jag sover så Så bra. bra. Jag på kuddarna. Alltid varje kväll.
Har ni alltså alltid liksom så fint bäddat? Jag älskar Inte om jag får välja. Jag älskar att bädda. Han är inte uppvuxen med att bädda sängen. Nej. Jag hatar att gå och lägga mig i en säng som är obäddad. Alltså det är så äckligt. du gör Jag måste alltid. liksom dra och Jag känner och bara sen. Emelie kommer avslöja allt här. Ja. Ja, alltså alla det var är det. inget. Så inte för något dildo eller något sånt. Det hör jag. Då dör jag. Vem av er är mest liksom genant? Alltså tycker du det är jobbigt att prata om sådana saker? Nej men Sex nu har jag och ju så en vidare. podd. Ja, så nu gör du det. Nej. Alltså jag skaffade en podd för att jag behöver ju prata. Jag pratar ju mycket. Ja. Speciellt om sex och sånt. Jag älskar att prata om det. Och Rami tycker inte det är så Han är ju väldigt privat. Jag är inte pryd, jag är privat. Han är privat. Jag är en öppen bok. Så blippa allt jag Vad säger. lika vi är! Alltså. Med kontraster. Ja, Verkligen. man måste ju. Ja. Ja. Men det Tänk var dig om ju... du hade en likadan av dig. Ja, nej. Hade Det inte finns... du, alltså ni hade så... Nej. Ja, alltså, Försöka så. 2 drinkar i hand och då är det liksom... Gud. Så det var därför du skaffade en podd då eller? Ja. Du kände, jag måste jag få måste prata. få prata i fred. Man pratar mer, kände han. Kan Ännu jag få mer. prata? Alltså, där är jag. Är det kul att ha en podd? Jättekul. Ja. Jättekul. Det är typ det roligaste jag gjort Hur på länge väldigt har länge. du haft den? Ett halvår. Gud, du kanske kan komma och prata om liksom, Jättegärna. det vore skitkul att ha ett sånt avsnitt. Okej. Ja men här är våra liksom Ser du garderober. där borta? Är det bara, alltså vadå, det här är bara kostymer eller? Alltså, Som inte används. Som inte, jag tycker att den här delen av garderoben är så onödig. Vi måste göra om det. Vi kanske använder Men också 4-5 så, av de här varför kavajerna. har vi exakt likadana kostymer? Det är inte det. De har alla varsitt Har ni liv. samma storlek? Ja, alltså det har kan vi. ni ha Vi varandra? delar på Ja, allt. fan vad skönt. Och i skor också. Skor också. Så vi delar på allt. Inte i. Fan vad trevligt. Men inte andra grejer. Nej. Alltså han är ju så Nu skojar jag. Gränslös. Jag var precis på Beyoncé i London och då gjorde jag en custom made outfit med Levi's. Nu är chapsen där uppe med Alltså chaps. hur fint? De har Oj, liksom... vad Och sen så lasade de in cowboykarder här. Och sen så är det här väskor, smycken, merjackor, jeans. Alltså vi rensar ändå en gång var 3:e månad skulle jag säga. Ja. För att vi ska få mer plats. För Men ni det har ser ju alltid ändå ut så här. väldigt, nu kanske ni har städat för att jag ska komma. Men jag tänker annars, hur får ni plats med grejer? Det är rensa. Du ser, det är ju liksom Alltså fullt. det är fullt. Det är fullt överallt. Gud, kalsonglådan. Ja. Men det, Där öppnade alltså den. jag har en dröm av att ha en walk-in closet. Där jag kan gå in och så ska det vara lite som en butik. Så man kan liksom bläddra så. Men här är det så. Vänta, jag ska bara ta fram en skjorta. Det är för att vi är... Men tycker ni inte, jag hittar ingenting då? Nej. Men alltså det är så här, hur ska jag veta Jag vad tar det ju här bara är? det jag ser. Ja. Den här. Och så drar jag ut den. Alltså privat då när ni bara ska vara hemma och så, då tänker ni inte till så mycket av vad ni tar på er eller? Nej, är det när nej, ni ska nej, göra nej. jobb som ni ändå så här... Hemma är Nej. mys. Alltså hemma måste få vara mys. Ja. Lösa kläder och bara få vara. Att klä sig och liksom hela klädstilen för mig är en del av liksom min, inte self-care, men det får mig att må bra. Alltså har jag på mig snygga som jag känner mig bekväm i, det behöver inte vara den värsta outfiten, men bara såhär, pass var man sitter bra och jag känner mig snygg i den, då kommer det vara liksom en bra dag. Känner jag. Ni har väldigt mycket fina accessoarer här. Ja, jag jobbar också med ett smyckesmärke som heter Louis Abel. Så vi gör ju smycken också. Alltså du är delägare? Jag är delägare i det. Så att vi gör ju liksom... Ja, det är de jättefina örhängena. Exakt, de ja. Uzu. Men det tycker jag killar är väldigt dåliga på, smycken. Om jag ska vara helt ärlig. Men de har ju ingen aning, de är ju så livrädda. Men de är livrädda för allt och det ska vi komma till när jag ska snacka hudvård sen. För jag ska Det är skälla jättekul ut för det är killar. verkligen så många som har velat ha det. Ja, men det Alltså, är... Jag tycker så här, killar som kollar men också alla tjejers killar. ja, men det, alltså, smycken är... Alltså jag tycker man ska börja med en ring, någon klocka, ett armband. Nej, men alltså, män gillar ju klockor. Ja, ja. Och sen så tar det stopp där. Ja, Där de sa, oj kan jag verkligen ha ett litet Ja, armband? precis. Eller liksom. De bara- det är inte så mycket. Det här har jag liksom varje dag, tycker jag det är som en del. Sen, Ja, jag, klär sig köper, fint. jag köper ju smycken på varje resa jag är på. Vare sig lite eller stort, bara för att komma ihåg resan. Så här, lite Istället ring. för så kylskåpsmagnet. Exakt. Köper du ett litet smycke, alltså en liten diamant här och var? Gå in på Cartier varje dag. Ja, exakt. Alltså brukar jag vara på Enkla Cartier du. alla. Vintage och liksom old. Jag vill inte ha någonting nytt. Du måste få ha liksom lite liv. Det kan vara på en liten Köper du alltid vintage? Och sen lite coola skor. Ja men höga boots gillar vi. Jävlar. Det här är den gamla versionen. Det här är gamla Julian. Då hade Rick du det här. Owens. Du förstår viben. Alltså svart. Men nu har du aldrig...
Alltså de här har inte använts på ett tag. Ja, det var länge sedan. Men jag hade en sån period när jag hade det där på typ... Jag kommer tänka på ett event som var lunchevent. Hej, här kommer jag. Hej. Boots med klack gillar vi. Där man kommer upp lite. Ja, jättefint. Det är liksom, men jag hör er alla tjejer som går ut med klack. Det är inte bekvämt. Nej, det är fan inte skönt. Men man älskar ju det ändå. Man känner, alltså man går ju som... Ja, pondus. Ja, alltså pondus när man kommer upp. Gud, ja. Varför är den här väskan helt... alltså brukar du ha så mycket saker i den? Ja, det här är min vardag. Rami, Va? Julia, Ja. Kaos. Så här mycket grejer. Ja. Vad är det i där? Vad är det där blåa? Är det tandblekning? Vad är det här? Det är en hårddisk. Men så här ser det ut. Det här beställde jag igår. Det här är sån här Ja, den där, just det. som man spänner på ryggen. Nej, men vad menar du? Alltså för att ha så... Ja, men för att jag, när jag jobbar så jobbar jag så mycket så. Så i slutet på dagen så mår jag min rygg, alltså piss. Så jag beställde den här. Vad sexigt det här är. Är det där en sån som man ska liksom... Nej, ja, jo. Är det? Det är sån Instagram-reklam som kommer upp. Jag vet också. Du ser också ut som en sån träningskille. Ja. Alltså så... Men man skulle kunna ha den där under, alltså det är som en liten Men korsett. man ska ha den under. Man ska ju ha den under. Ja, eller så hur? 30 minuter per dag. Då ska jag få bättre hållning. Skönt. För nu kan du inte... Kan du liksom... Jag kan, men det drar ju tillbaka. Ja. Annars ser jag ut så här hela tiden. Gud, det där var Gud, det där var faktiskt bra. Alltså jag skulle vilja ha det igen. Ja. Och sen har ni jättemycket väskor också. Ja, vi har lite väskor där. så Det där var en mycket alltså, fint. nödlösning för att vi så, vad ska vi göra med Nej, allting? exakt. Alltså alltid. För att dra med hela hemmet. Ja, alltså, We are homosexuals. Här har vi det. Här har vi det. Ja, men här inne har vi inte gjort någonting. Nej. Gjort någonting. Och det är ju jättefint. Ja. Och jag har ju väntat sen jag var 16 på att någon ska fråga om hudvård. För att... Tada! Och så här ser det faktiskt alltid ut. Ja. Vi har inte gjort det här för dig. Nej. Men jag är färgkoordinerat min. Det är klart du har. Klart du har. Jag har försökt ha ett litet system av typ cleansers som går till ansiktskräm, toners, ansiktskräm, serum, ögonkräm. Lite så. Och där är det så här. Det här är ju egentligen mer rimligt än en färgkoordinering. Ja, alltså jag försökte ju, men du vet man håller på in och ut. Ja, jag tiden. vet. Och sen så där uppe är det masker. Ja, det är väl bara masker. Ja. Parfymer. Parfymer. Och sen så är det liksom lite hux flux här. Oj, Ja, det är alltså, lite bra. hur ska vi börja det här? Ja, Alltså känner jag och ställer upp benet och så nu ska vi se. Men är det någonting du inte känner igen? Alltså det känns som att du har koll på exakt allt. Ja, typ. Men den här krämen är jag lite... det där ska jag fundersam säga över. åt er. Är det den hyaluronsyra Ja. som är botox på flaska? Nej, Fillers på på flaska. Det Just här är verkligen fillers på flaska. Ja, det är det För det här alltså. är liksom ren Hyaluronsyra. hyaluronsyra. Så att det... Och det är liksom en liten, alltså så lite. Och sen så... Över natten va? Över natten, men mitt tips är ju att liksom fukta hyn innan. Och sen lägga på den här. Och sen så, jag brukar ha lite olja också. När du vaknar, bebis. Bebis Har du huvuden. testat den här Medicube? Den? Nej, Med de men här- det är den med såna små bollar. Ja, precis. Den här tycker jag också är så. Ja, otroligt. Alltså man vaknar och är helt... Den är så speciell. Den är så skoj. Det är som inkapslat C-vitamin där, tror jag. Nu tittar jag in här för att ge er ett riktigt sommartips. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Mantle och just nu har de öppnat sin sommarshop. Där har vi massa produkter med upp till 50% rabatt och med koden Emily så får ni extra rabatt på allt i den här sommarshoppen. Så jag tänkte att jag skulle visa lite av mina produkter som kommer följa med mig under hela sommaren. Och först ut så har vi det här otroliga kittet med The SOS Lotion. Den här har ni sett mig prata om många gånger förut. Det är alltså en kylande body lotion. Så den är ju perfekt på sommaren när man kanske har råkat bränna sig eller bara varit ute i solen så att man har blivit väldigt varm. Jag tycker också det är skönt när jag står upp mycket och jobbar att smörja den på benen efter en lång dag, ni vet när de är så här varma. För att den just kyler ner utan att behöva vara i kylskåp. Och den innehåller bland annat aloe vera, kokosolja och pantenol så den går verkligen in och återfuktar men också den här mintiga känslan som gör att den just kyler. Sen så har vi The Daily Shield och det här är deras SPF med SPF 50. Den sjunker lätt in på huden, den lämnar ingen vit hinna, den klibbar inte, den funkar under smink och så vidare. Så det här är verkligen en superduo i sommar. Sen så har vi en annan favorit till mig och det är The Skin Drink. Och precis som det låter
produkter så är det som ett glas vatten för ansiktet. Så den här kan du ha med dig hela sommaren och bara mista ansiktet för att den ger massa fukt. Den har bland annat hyaluronsyra, aloe vera, niacinamid. Så den jobbar på att återfukta ansiktet hela dagen. Perfekt att ha i väskan när man suttit framför en dator och så vidare. Men den jobbar också på att jämna ut hudtonen. Så en perfekt produkt hela sommaren. Och sist men inte minst så har vi ett nytt tillskott i Mantle-familjen och det är The Longevity Serum. Det här är ett serum som jobbar på cellförnyelsen och det har bland annat orkidéstamceller, kollagenpeptider och massa andra intressanta ingredienser som vi kan lägga in en lista på här också. Så det här är ett serum som verkligen jobbar på fina linjer, strama upp huden, plumpa huden och den har också en otrolig konsistens. Och alla produkter hittar ni på länken här under avsnittet och kom ihåg att koden Emily ger er extra rabatt inne på Mantles sommarshop. Men vi måste ta det här i något slags system. Ja. Det finns ju mer där, eller våra necessärer. Ja, men vi kan väl bara visa det vi använder för det här dagligen. Precis, för att när man tittar på det här, det är precis som hemma hos mig. Man kan ju inte prata om allt. För Nej, det är så, Vi kan ta våra favoriter. Ni måste ta era favoriter och då vill jag att ni börjar från liksom rengöring och framåt. Ja. Okej, men jag har börjat de 2 senaste månaderna double cleansa. För att jag har ganska mycket så här sebaceous filaments i och jag lovar och svär att det här funkar. Cleansing oil, den eller den. Det är den här som folk, var det inte den här som folk fick lite dålig hy av? Jaha, Oj, är det sant? Tror jag det. jag fick inte. Nej, för det är någon ingrediens som vissa har reagerat på. Men jag har väldigt icke-känslig hy. Alltså min hy tål väldigt mycket. Men det här, alltså i 2 minuter kör jag. Det är skit. Vatten och sen så älskar jag den här. Den har jag aldrig testat. Jag tycker den tar bort allting. Och det här är ju ett väldigt snällt märke för alla. Men jag älskar också att det är foaming gel. Jag älskar när det börjar. Älskar foaming. Min värsta ansiktsrengöring är när det blir så här mjölkigt. Nej, inte mjölkigt. Att det lämnar hyn torr. Ja, nej det är fruktansvärt. Är det här din favorit? För alltså just när det kommer till foaming, men jag använder mycket den också. Den här vill jag också säga är helt sjuk. Jag vet. Och den luktar Ja, den luktar fantastiskt. Ja, verkligen. Den där brukar jag i duschen, just för den har lite syra i sig också. Men efter cleansing... Men du, det här är ju något du har också köpt utomlands, eller? Ja, det här är utomlands. Den här är ju Japan. Den här är ju en liten mjölkig. Är det som en toner, va? Alltså den påminner väldigt mycket om Rhodes glazing milk. Som är min... Och det här är ju bara återfuktande. Efter cleanser kör jag den här. Blir inte du lycklig ibland också när man håller på med krämer? Lycklig, jag blir Alltså ibland när jag står så här. Men det är därför jag står så här jag på apotek glad, typ. Och liksom så alla bara kollar på mig och bara varför mår du? Varför ser du som en idiot? Vilken konsistens. Alltså. Det är något sjukt. Den här har jag precis börjat testa. Det här är märket Skin 1004. De har en Centella-linje. Och det är så här en ampulserum nästan. Och de har typ 5-6 olika. Den här är det för om man har porer och liksom vill bara liksom plumpa hyn. För att de har ju också ett solskydd som är otroligt. Jag älskar sån konsistens som är lite mer i allt. Alltså serum, Nej, SPF, den här älskar jag som jag använder dagligen. Ja, den där älskar ju du. Ja, och den går inte. Är det sant? Jag vet inte vad det är. Älskar den. Jag har inte använt den så men jag använder den även på dagen. Ja. Fast det är så night repair. Alltså för mig sen jag har börjat använda alla de här liksom ampules och de här så har jag faktiskt inte skippa serum. Nej. Men liksom... Nej, men man får ganska mycket. Jag får så mycket av dem. Men C-vitamin älskar jag på dagen. De här. Det här har jag faktiskt inte sett. Jag köpte den i Turkiet. Ja. Det är turkisk. Men jag fick typ en allergisk reaktion. Du fick en allergisk reaktion av C-vitamin. Nej, men det var inte den. Det var de här ampulerna som jag köpte. Just det. Du körde dubbel C-vitamin. Dubbel C-vitamin. Alltså då blev jag helt så. Alltid ringa mig. Jag bara, ska jag ha C-vitamin? Något som jag tror på och hoppas hjälpa. Men det där är ju... Vadå, du tycker det är bullshit? Varför? Nej, jag tror att det kommer hjälpa. Jag vet inte. Alltså så... Men jag tänker bara att man kan ju använda vad som helst. Alltså du kan använda vanliga krämer där. Det är en halskräm. Men man älskar ju att det finns olika. Jag älskar att det bara heter så. Alltså sälj mig vad som helst. Ska vi likadant? Alltså jag köper 3. Den här Och sen så är det här faktiskt min favoritkräm. Ansiktskräm. För jag älskar både probiotics och jag älskar krämer som har ceramider i sig. Jag vet inte, min hy bara
älskar det. Det här brandet däremot. Ja, det där älskar du. Jag var ju på en ansiktsbehandling hos dem. Blev besatt. Här är placenta i. Ja. Men det doftar ju speciellt. Jo. Yes. Ja, du hör, ja precis. Speciellt den här. Nej, alltså du vet ju Elin, vi har ju haft det här tidigare. Nej, alltså jag gick därifrån och bara, varför luktar jag mat? Alltså det var liksom... Vet du vad jag tycker det luktar? Den där luktar ju vinäger. Det luktar kombucha. Ja, men lite så ju. Det var ju Olsen, alltså Mary-Kate and Ashling som gjorde den här viral för länge sedan. Det är ju jäst, alltså det är bakning. Ja, det är ju det. Och så smörjde man in sig och bara... Nej. Men det är ju toppen liksom. Nu har jag slut på den vanliga, alltså Veleda. Tuben. Alltså jag kan bara säga så här. De 2 senaste veckorna jag har använt den. Det är den bästa produkten. Den här? Nej, inte den här, den vanliga tuben. Vanliga, ja. Sminket sitter som Det blir som en primer. Det blir som en primer, men det här är lite lättare. Som jag gillar. Och jag tycker... Skinfood eller? Skinfood heter den. Den är ju, alltså, jag älskar. Den bästa. Den är otrolig. La Mer otrolig. Och den här är också fantastisk tycker jag. Älskar allt från Ola Henriksen. Alltså, älskar. Men gud, det här är min favoritparfym. Har vi tappat bort? Jag vet, det är min parfym. Det här är min springprodukt. Ja, exakt. Båda vi använder den liksom både under och efter. Och jag älskar att den här inte har så mycket glitterkolor i sig. Den ger bara liksom lyster. Den ögonkrämen. Älskar. Nej men sluta. Älskar. Ding. Och nej, får ni också Chanel-grejer och sånt? Ja. Nu är det som Nadja all over. Trauma. Uppspel. Det här är ju så jag lever. Men det här är ju så, det här är min läpp. Det här är också Chanel. Alltså sluta. Bästa oljan som jag är besatt av. Alltså shoutout. Vad är det här? Rebecca Stella. Aha, men gud. Älskar. Ja, det står Rebeckas litet. Ni spanar in där, så ser ni. Älskar den oljan. Den här ja. Har ni hunnit testa det här nya märket det här? Nej. Jag är väldigt intresserad för det här fick jag Jag gillar förpackningen. Ja, och jag har ju sett massa alltså så här influencers som bara tar det här. Ja, och sen så tar för helvete. Och sen så tar de olika och sen så lägger de ju ansiktet som en sheet mask inför smink. Så att jag ska testa det. Vad tycker ni om den där Medicube-masken där uppe? Den där rosa. Älskar. Men gillar ni de här man sover med som smälter in? De här sheetmaskerna? Jag beställde i 2. Nej, alltså jag var så, men nu ska jag beställa det. Jag trodde att det skulle vara att jag skulle bli besviken för allt som blir så hypat. Ja, blir man ju så lätt. Nej, jag hade sån jävla glow i 3 dagar typ. Nej, det är nog den är otrolig. Otrolig mask. Aha. Otrolig mask. Var ska du nu? Ja, alltså verkligen. Nej men gud, alltså ADHD, att jag ska börja städa från ingenstans. Det här är vad jag menar. Åh gud, men ser du, jag kan inte fokusera så länge på en sak. Jag förstår det. Och du är ju liksom inne här nu och bara så... Alltså det här är mina favoritparfymer. Santal, otrolig parfym. Den här som luktar ingen matcha. Det är mer så här fikon. Jättegod. Vardag. Men det är en som du använder som jag hatar när du har den på. Alltså, det är den där, det är den. Black Saffron. Ja, det är inte heller min. Nej. Alltså när du har... Känner ni doften där ute? Oh my god, vänta, har du testat den här oljan? Ja, den är favoritoljan. Den här är otrolig. Den doftar. Den doftar. För den finns bara i France. Men den luktar också fikon. Jag älskar fikondoft. Men det är något annat som luktar fikon. Alltså jag älskar. Det enda jag inte gillar är själva... För att det blir liksom... Ja, jo, jag kände det. Du kan inte... Alltså du brukar typ göra så. Ja, för att annars blir det kaos. Parfymer. Ja, det finns ju en del. Ni har så mycket parfymer. Alltså en parfym som jag blev väldigt positivt överraskad. Ja, det ska jag faktiskt också säga. Okej. Jag var så... när jag fick den, jag bara, men den här tror inte jag kommer vara någonting. Jag har använt den så mycket och varje gång jag har den på mig. Jättegod. Folk bara, vad är det för parfym? Den var jättegod. Så, tips. Men har ni en parfym för liksom varje tillfälle? Typ så, nu idag ska jag in på möte, då tar jag det här. Eller det här, semester. Det här brukar jag ha typ om jag ska gå på stan eller gå till gymmet eller något sånt. Då tar du lite vardags. Louis Vuitton när du ska gå till gymmet. Slita släng. Min är matcha, alltså till vardags. Och sen har jag en här på bokhyllan från Cartier som är min fest. Ja, den är och sen har jag en till som heter Clubbing. Du ska få lukta på den. Den luktar cigarr och nattklubb. Wow. Men det här är ju när jag känner mig sexig och ska ut
på stan. När du ska liksom rajtan tajtan. Den är så god. Alltså den där är sexig en flaska. Går ni liksom på dejt och så? Är ni väldigt så att ni Ja, men vi försöker. tar hand om varandra? Vi måste ju liksom lägga in det i liksom livet, kalendern. Ja, vi måste. Men för annars sker det inte. Nej. Annars är det bara soffan. Så vi försöker liksom utmana varandra. Eller att ni går Alltså liksom inte om det jag gillar att göra saker och vara ute på så. Men han, eftersom du jobbar så mycket så vill du helst vara hemma mycket. Ja. Tyvärr. Så då måste jag se till att... Du måste se till att han kommer ut. Nu är det dejt på G, nu går vi på restaurang. Och då liksom klär ni upp er då och fräschar till er liksom. Ja, alltså inte liksom kostym-vibe, men man vill ju vara snygg på dejt. Ja. Men för mig är det alltid så typ, om vi ska ut eller om vi ska ut och festa eller vara med vänner, så fort jag överklär mig, jag vet om att jag kommer ta en bra kväll. Du gillar inte att klä upp dig. Då måste jag klä ner mig. Jag tycker det är så konstigt. Men jag känner mig typ överklädd och känner att alla kommer kolla upp mig. Då blir det så här byxor, lite tajtare t-shirt, något bälte och sen så lite mer smink, lite kajal in i ögonen. Och då känner jag mig snyggast. Då vill jag bara ut. Jag är inte alls så. Nej. Jag tycker att folk är dåliga på att klä upp sig i Sverige. Så att får du tillfälle att klä upp dig lite, gör det. Alltså, jag är hellre överklädd än underklädd. Får jag be en shoutout till den här? Ja, det är du och Rebecca Stella. Alltså, I love this. Men det här och det här kan jag säga. It's the same. Ja. Olika förpackningar. Det är 30 kronor och 3000. Ja. Den här tror jag köpte också i Japan. Det här är något kul. Det här är för finnar och sånt. Kleta på. En sån liten. Jag tycker inte den har funkat jättebra. Tyvärr. Vart är det som vi brukar använda älskling? Ja, är det den som jag såg skymta? Ja, exakt. Desco. Den hade ju sin prime för några år sedan. We love her. När man doppar ner typ och så ska man lägga på. Och den torkar ut allt. Ja, den är otrolig. Är ni duktiga på kroppsvård också? Ja, du är ju jättebra på kroppsvård. Jag är ju uppvuxen på det sättet. Alltså vi black people, alltså vi smörjer in oss. Varje morgon, varje kväll. Alltså det är... Ja. Vi hade ju ett avsnitt nu med Zainab. Och hon är ju sjuksköterska och även specialiserad på melaninrik hud. Och då pratade vi just om att när man har en melaninrik hud så har man en mycket torrare hud. Och att man måste jobba mer på kroppsvård. Okay. Men du smörjer in dig varje dag. För att annars kan man bli lite ashy. Exakt. Och you don't want that. Nej. Så att, nej, alltså det är... Men du älskar ju. Jag smörjer in. Glödande. Nej men folk kan säga så här: gud du är så len. Ja, han är så len hy. Också för att vara kille. Alla säger så. Ja, för killar är så sträva. Ja. Och håriga. Jag är inte heller hårig. Nej, det är men jag är en kvinna. Men vi har lite, jag ska se vad vi har för jag tror det är exemkräm. Det här gillar ju folk så mycket. Jag älskar den. För torrisar. Jajamän. Det här är nog dina favoriter älskling. Vadå? Den köpte min mamma till mig. Ja, den här är otrolig. Och den här. Ja, den här är så trevlig. Den där är det sjukaste. Jag vet, den här är otrolig. Alltså jag älskar att ha både body lotion och olja. Men jag har testat när man kommer från duschen. Bara dutta sig, man är fortfarande lite fuktig. Det är så man ska göra egentligen. På ett sjukt sätt. När porerna är liksom. Men alltså de här är också faktiskt väldigt bra. Ja, de är otroliga. Hela den. Hela Veda-serien. Dag. Och ännu en grej som hjälper på så. Men de här älskar jag verkligen också. Holy Grail. Jag lovar att servera. Är det hon som har släppt den? Nej, hon gjorde den själv. Okej. Men den är ju bra. Det är Booster mode, microcurrent mode, dermashot mode. Vad använder man den där dermashot till? Dermashot är ju för att liksom musklerna ska jobba. Just det, det är den. Airshot är jag livrädd för du använder den på torr hy. Och då är det som en små sticks. Det gillar inte jag. Men microcurrent mode, alltså ansiktslyft. Just det, för det är den som stramar av. Det är faktiskt så den lilla C-vitamin-grejen är ju otrolig med den här. Har du sett de här? Nej. Det här är en flosser. Så, och så lägger du vatten i den här. Alltså nu blir tandläkaren. Jag älskar det här. Och sen så liksom lägger du i tänderna och sen så... Men visa på dina tänder. Oj. Vad fint. Wow. Och så gör man så. Äntligen får jag städa lite. Gud vad bra, nu kan jag städa lite där. Alltså jag njuter av att se hur saker och ting blir rent. Jag har blivit min mamma. Åh herregud. Du är din mamma. Alltså min mamma går runt med en trasa i handen. Hon släpper aldrig det. Ja, det finns ju verkligen sådana som är så. Ja, så hon kommer hem till hon har alltid en trasa i handen. Hej, vad du? Ja men det är bra. Vill du ha lite kaffe så? Tack, det är bra. Jag har blivit henne.
Använder ni mycket masker, alltså eye patches och något? Ja, men allt det där är ju kylen. Ja. Bra Julia, nu fick du något att gå och hämta. Men det, alltså alla visar ju de här. Det känns ju så, inte alls unikt. Ja. Men de är ju de bästa. Eller X-Slash. Eller X-Slash. Spons. Men jag hade köpt dem. Ja. De där är faktiskt Och sjuka. jag köper dem. För att de här är de Hade betalat. bästa. Jag hade betalat mycket pengar. Jag har Jag testat älskar många, båda. för jag har ganska mycket, alltså, jag har mörka ringar, det är liksom medfött. Det är därför att de enda som ljusar upp. Jag vet inte vad det är. Jag känner att efter tiden så bara Och så de här, håller sig kvar. jag har på senaste tiden börjat utforska lite brun utan sol. I love this. Det där är den som folk köper på normal. Exakt, den kostar ingenting. Och den lämnar, alltså inga märken, blir liksom, nu står det ju insanely dark. Ja. Den blir väldigt, väldigt mörk. Men, Alltså, men jag kan säga så här, insanely dark. jag rekommenderar den här. Du kan rekommendera. Okej. Det luktar lite... Insanely dark. Och sen så... Och den färgar av sig på sängkläderna. nej, det gör den inte. Och Kajas tanning drops. Ja, de här är otroliga. Älskar. De här, ja. Älskar, Som man blandar älskar, i. älskar. Ja. Nej men vänta, där måste jag tipsa faktiskt om en annan. Bronsas. Bromsas mist. Har du Otrolig. testat den? Otrolig. Ja, älskar Otrolig. den. Ja. Alltså man får så fin lyster. Gillar Men den här som då, sitter till mina afro-girlies. Det bästa som finns. Det är så jag får mitt hår så här fint. Va? och lockigt. Berätta allt. Det här är då en sponge. Aha. Alla svarta vet ju vad det här är. Varför har jag aldrig sett det här innan? Exakt, det kan man fråga sig. Du började ta hand om dina lockar för typ ett halvår sedan, så kom inte och Ja, lära men dig. grejen är att jag har ju varit snaggad också typ halva mitt liv. Nej men lite sån leave-in conditioner. Ja. Och så en sån här. Är det här efterdusch vi pratar? Exakt, blött hår. Ja. Och sen så här. Och så Okej. blir det liksom krulligt och fint. Och vad är effekten skulle du säga med den här mot om du hade tagit det i handen och hållit på? Det blir inte lika, de Fördelar. blir inte lika definierade lockarna. det här får ju lockarna att bli Du som liksom- små liksom. Ja. Och det här är en ny gel som jag också har börjat testa som är jättehärlig. Men hur tar du i den då? Kramar du in den bara eller? Alltså jag kör ju liksom lite så här. Du kör runt Du kör ju bara. Ja. Och, för det är ändå den här som gör jobbet. Vad använder ni för schampon och sånt? Ja, det har vi plockat undan för att det var kaos här. Men var jag för mycket använder grejer. Argan-serien från Marinilla. Ja. Den i turkosa. Okej. Den älskar jag. Jag började använda Bionaxens. Ja, den är också jättebra. Jättebra. Älskar. Non moisture eller vad är det? Curd? Nej, de här vanliga Det är shampoo, en som balsam. heter Detox. Och den är liksom lite mintig. Den är liksom renar. Ja, och sen så är det exakt. en som heter Frizz Free. Det är den ljusrosa. Just det. Som är jättebra. Mm. Vet du vad det är? Frissigt, tjockt och okontrollerbart. Det är inte lockigt, inte rakt. Nej. Så därför gillar jag att tvätta hårt kanske en gång i veckan. För att jag känner att alla de här leave-in conditioner grejer jag har i hjälper. Att liksom hålla hårt. Jag känner att du måste klippa dig väldigt ofta för att hålla dig... Varannan vecka. Ja. Alltså varannan vecka. När jag var snaggad, då var det alltså var 10:e dag. Nu snaggar jag mig varannan vecka, bara så. Jag håller på att spåra ut. För jag ska göra cone rolls till Oj sommar. vad fint. Det kommer bli så fint. Tänkte jag. Men alltså om ni går igenom hans Instagram. Jag menar Du så har ju hår. haft, alltså du har haft så mycket. Choices. Alltså, Det var olika personligheter. det är olika personligheter. Alltså det är nog det. Att jag, nu vill jag vara den här Du bara personen. går in i och så liksom går jag som in du i en ska. roll typ. Och nu är jag den här personen. Nej, kallas. Måste vara en ny person, måste ha ett nytt liv, måste bli någon schizofreni. annan. Alltså. Du hade ju älskat att ha liksom massa wigs och bara Ja, köra men nu har jag... Elektra ska ju bli min dragmamma. Så nu kanske jag ska bli en dragqueen. Är det så? Ja, jag ska testa drag. Du hade varit så snygg. Vi hade ju verkligen... Alltså du hade varit så snygg. Tror Du har ju dragen. Du har ju såna drag. Du har ju så här, liten näsa, kindben. Du bort med mustaschen så är vi hemma. Ja, du hade blivit en otrolig... Du hade ju krävt så lite kontor på dig för att liksom få de här kvinnliga dragen. Som Christer Lindahl sa i vårt poddavsnitt. Den där lilla thaihoran till mig sa typ. Sa det till dig? Ja. Vad menar du? För jag frågade om vi hade kunnat bli, om vi har någon chans att bli bra drag queens. Ja, och då sa han till Gordon, nej men den där långa, han har ingen chans. Men den andra lilla mörka thaihoran skulle du kunna bli snygg. Alltså, Så om Christer Lindahl approve, då känner jag, Då känner jag bara köra. alltså då är det bara att köra. Du har ett namn också. Ja, Juliana Grande heter jag. Du har redan satt det. Eller inte jag, hon. Hon heter Juliana Grande. Men jag ser mer fram emot typ så korsett och tacka Alltså och du vet, brösten allt och sånt där. allt. Ja, exakt. Klackar
Det var ju mycket. Du måste kolla det avsnittet. Jag måste alltså, kolla det. jag testade ju de här brösten och det fanns ju liksom mag. Alltså det finns ju allt möjligt. Det är så sjukt. Och alla de där korsetterna som man knyter och det var så mycket. Strumpbyxorna. Men smink också, att det är helt annat, alltså smink. Det är inte så. Nej, det är ju liksom teatersmink, exakt. Det är så otroligt. Ingen av oss tvättar ansiktet, alltså rengör ansiktet på morgonen. Va? Jo, det gör jag. Va? Du tar väl inte tvål ansiktet på morgonen? Nej, det är jag faktiskt. Nej, men jag sköljer av. Ja. Men det är för att bibehålla de här liksom, fetterna som man bildats under natten. Men det känns ju lite snuskigt också. Jag vet. Faktiskt. Att man bara gorgar på fettet. Ja. Jag tycker det. Jag tar alltid ett sånt här micellärvatten. Det där Bioderma. Älskar det. På morgonen. Okay. Får ändå svepa bort lite. Älskling, vi väntar på dig. Jag kommer. Är du och städar? Städar på. Nej, men jag är ju beroende av Lepsyl. Alltså jag måste ha. Alltid något. Den här är otrolig. Ja, det är Kajas Den är faktiskt otrolig. Den är otrolig. Så, du kör den liksom på läpparna. För det är väl en sån all over cream typ, eller? Nej, men det här är ju läpparna. Är det? För mig. Ja. Okej. Fram med necessärerna. Woo! Hur många har du? Men jag har lite olika. Vad fan ska man börja? Men då har jag här var lite trevliga saker. Ja, men här är lite blandat. Vad ligger där i? Men det här är... Jag kan säga så här. De här två följer med på typ så här resor, kontoret om jag ska på event direkt efter. Och den här är alltid med i väskan. Det här är vardag. Men det här använder jag till håret. Tämja. Både en leave-in conditioner och en olja. Ja. Det. RMS. Har börjat testa nu. Helvete vad bra den här är. Ja, den smälter. Och luktar så gott. Setting spray. Aha! Den är faktiskt otrolig. Oj, det vill jag också testa. Och Dual Look. Ja. Älskar. Det är faktiskt väldigt få setting sprays som jag testar som får en att smälta på ett fint sätt. Man kan ha liksom gjort en snabb dålig sminkning. Så bara... Den här är alltid med någonstans för mig. Sticka plast. Med SPF eller utan? Nu har jag med SPF för den andra är slut. Men den här är liksom... Känner jag mig torr, åker den här på. Har jag en finne, åker den här på. Känner jag mig torr under ögonen, åker den här på. Jag tycker den har sån fin finish. Och man kan avsluta den med liksom en liten highlighter. Så den är också asnice. Borste. Mini. En liten Mason. Lite Mason person. Kajas lilla barn. Älskar den här. Du har jag här. Du bara, nu har det varit lite för lite som handlade om mig. Borste och Max Glow Play. Det är mina favorit blush. För att de är typ en blandning av kräm och puder. Pincett där i och den här. Den här har jag glömt bort. Den här var ju jättebra, kommer jag ihåg. Den är lite färgad. Den bara jämnar ut allting. Jag har redan visat mina hårgrejer och så. Det här är verkligen bara smink. Det här är ju, de här två följer ju med typ så överallt. Och den här är ju den som är hemma med lite extra grejer. Ja. De här har jag börjat använda nyligen. Kör ni alltid smink? Jag tror att jag kör concealer varje dag. För att det får mig att se pigg ut. Men hudvård går före. Och sen så blir det lite... Jag kör nog concealer och lite... Alltså ögonbrynsgel alltid. För de här jävla ögonbrynen måste hållas upp på något sätt. Men jag kör något sånt här. Lätt. Det här Kylie Cosmetics, den är otrolig. Den är faktiskt det. Älskar den. Aldrig testat. Jättebra. Jag är inne nu på de här lätta... Inte så mycket smink. Eller alla är det. Alltså att jag är så unik. Men du älskade ju liksom... Jag hade ju foundation. Full cover. Ja. Men de här från Milk har jag börjat använda nu också. Även den, Rabanne. Den glömde jag. Och vilket är min favoritconcealer, alltså av all time tror jag faktiskt. Den använder jag varje dag. Rabanne smink. Jag har typ inte testat den. Så bra. Men skulle ni säga att de är tunn, alltså lätt i konsistens? Eller? Och man känner sig, man blir inte torr. Men också besatt av denna. Den är otrolig. Väldigt bra också. Radiance. Jag går ju alltid på med lite så puder under. För att inte bli så glansig. Sen Obayatis. Just det. Älskar. Är det här som Benjamin Ingrosso är Precis. med i? Varför har de inte gjort mer? Jag ser ingenting. Det är så bra produkter. Jag tycker också de borde göra mer. Och nu tänker jag så här. Killar. Nu räcker det. Sluta vara rädda. Alltså jag förstår att smink är liksom nästa steg. Men sluta vara rädda för hudvård och hela den grejen. Jag tänker bara så här. Det är så viktigt att handla om sig själva. Det är liksom en present med sig själv. Och du ser bättre ut liksom. Jag tycker ändå att killar, alltså det är ändå fler och fler killar som faktiskt har börjat. Den yngre generationen. Ja, precis. Inte den äldre. Men gamla, vem bryr sig om dem?
Alltså var ful. Ja. Det är den yngre generationen som är viktig. Ja. Nej, men jag känner bas. Ha en rengöring, ha en ansiktskräm. Det räcker. Sen kan du lägga till serum och sånt. Men om man vill börja med smink som killar, är det här det är varumärket faktiskt. Ja, för det är lätt. För det är lätt och de har en skin perfector typ. Det är inte så foundation, den bara jämnar ut allting. Och det är något som man inte behöver vara rädd för. Men det här skulle jag rekommendera till tjejer som älskar contour. Den här blir väldigt matt och fin. Och lämnar som en fin skugga. Den är inte så glowig. Den är väldigt bra. Den här. Ja, det här är faktiskt en helt sjukt highlighter stick. Alltså den är otrolig. Jävlar. Alltså det blir så fint med den. Oj, vad fin. Sen har jag inte så mycket kul här. Ja, men jag har massa över. Så om du håller lite tyst. Det här gick vi igenom. Glowplay. Otrolig. Kajas nya. Soft melt. Helvete vad de är bra. Men det är deras bästa produkt. Absolut. Någonsin. Absolut. Tycker jag med. Den smälter, den är lätt. Jag, till skillnad från julen, hatar puder. Hatar puder. Jag ser gammal ut, det creasar och det lägger sig... jag som älskar glow. Det här är nu RMS Glow Quad. Och den har inte heller glitter i sig. Den är bara liksom så. Jag gillar ju foundations som lämnar ingen trace av varken puderhet eller att det ser ut som att det är foundation. Ja, det där är det här staple. Det är där jag har på mig är just nu. Klassiker. Alltså hur mycket jag testar går alltid tillbaka till den här. Ja. Och sen så... Det är som alla makeup-artister också bara går Ja. Jag är ju delägare i Shimmy. Sen har jag också swim- och underklädesmärket Bear. Och när vi är ute och reser så brukar jag sminka modellerna ibland. Ja, det gör. Så att om ni tror att det här är mycket, då ska ni se på kontoret. För då har jag liksom ett sminkit med mig. Och då gillar jag bara att ta med mig olika färger av de här. Och den här. Ja, den här är också en stor favorit. Oh my god. Den här, du har fått mig att börja med den. Testa den här, men jag har inte gjort den. Wow. Nej, den är otrolig. Jag tror ni ser liksom en röd tråd där. Jag gillar ju produkter som liksom bara är no makeup. Den här är för både läpparna och kinderna. Går inte en dag utan att börja fransarna. Samma här. Shiseidos. Det gör inte jag. Nej. Gör inte det? Jag har aldrig förstått grejer. Nej, men jag tycker typ, alltså det känns som en låtsasgrej. Nej, jag ser så pigg Jag ut. vet inte. För även när jag har gjort det så blir det så, de böjs i 5 minuter. Men sen så bara, jag lägger i mascara eller något sånt. Hermes ögon och läpppennor. Väldigt bougie och dyra. Men helvete vad de här är bra. Alltså man gillar ju dyra grejer. Ja, man gör ju det. Den här, kan vi, förlåt. Hallå, hej. Ja, älskling. Ja, jag vet. Det finns fortfarande inte i Sverige. Nej. Nej, det gör inte det. Jag beställde den, eller hur? Jag är så arg över att vissa saker. Alltså man får ju en fin så här, solbränna. Ja, det får man faktiskt. Älskar den här. Beauty blender. Otrolig gåsa från Hourglass. Älskar den här. Det här är lite everyday grejer. Ja, men är det samma där då? Som Ja, där? det är samma. Men det är för att jag har 3 olika. Psykopat. Ja, och här har du samma. Men det här är Julians. Ja, och det här är ju min. Den här, jag vet inte om det finns en bättre produkt än den här. Jag älskar den. Vem var det som tipsade om dem? Ja, det här är din som jag har tagit. Men jag var ju... När kommer det till Sverige? När jag var i London och glömde köpa. Och det är inte... Finns det i London? Ja. Men det är inte mycket kvar av den här nu. Jag vet inte vad de har gjort med den här, men den bländar och sitter hela dagen. Alltså, forever. Jag vet, de är faktiskt otroligt bra. Ja, men sen är inte liksom så mycket mer. Det är liksom Kajas läppenna. Alltså, använder du läpparna? Alltså, jag är dålig på det. Men de här är otroliga. Jag hade börjat bli lite... Jag borde ju. Det har jag ju fått höra. Men den här produkten också. Det här är en sån vardags... Vissa, jag varierar mellan det här och concealer. Got to be den bästa. Du hade också någon sån, eller? Jag hade den svarta. Visst hade du den svarta? Waterproof. Älskar. Jaha, men den har inte jag testat. Nej, det är ju så. Otroligt. Jag kör bara den där waterproof. Den är rätta mig om jag har fel, men den där har väl den är lite mer genomskinlig. Den andra är lite vitare, va? Ja, kanske. Ja. Håret, edges. Vadå? Vadå de här? Om jag simmar så är det väl bra de här. Ja, för du simmar ju så. Du kan ju också inte simma, men absolut. Kan du inte? Alltså jag kan simma. Men du ser ut som ett barn. Ja, alltså jag kör som Simson. Nej, men jag är sned när jag simmar. Så jag liksom plaskar runt lite. Jag kan inte göra såna riktiga. Men du måste berätta mer. Hur kommer det sig att du har så många varumärken? Ja, väldigt bra fråga. Alltså jag fick ju möjligheten att gå in i Shimmy
ganska tidigt och då var jag där 4 år som creative lead. Då gjorde jag liksom alla kampanjer tillsammans med teamet och sen så fick jag möjlighet att gå in i Bare också som är swim- och underklädesmärke tillsammans med Hanna och 4 andra. Och det kände jag bara var som nice nästa steg. Louis Abel som är vårt smyckesvarumärke, det har jag varit med sedan dag 1. För det är ju Hannas fästman som driver det. Så det var ganska naturligt för dem att ta in mig som fotograf. Och sen har vi bara liksom, vi är ju familj. Alltså det ena har ju lett till det andra. Ja, vi är ju familj så att och alla har ju en röd tråd av att jag är som fotograf i allting. Så det går ju ihop. Men sitter du också med i allt annat? Alltså, nej, i Bare sitter inte jag med liksom, i produkt. För där litar jag liksom på tjejerna för jag kan inte liksom komma och säga gör det här trosan. Jättebra bikini då. Nej, men där är jag med liksom, och leder det kreativt tillsammans med Hanna. Men Louis Abel där också när jag tycker till lite. Och sen så tycker jag att det är så jävla kul att göra lite olika saker. Bare känns så fint. Alltså, Bare känns vi är så stolta över det. Och alla som testade är väldigt glada och tacksamma. Alltså, vi hade ju ett mål av att, det var ju underkläder för sen vi till swim. Det är att liksom, du skulle så kunna stänga ögonen och så skulle du liksom öppna din liksom, underklädeslåda och så ska du bara ta upp, det ska bara passa. Nu är det som du ska ha Bare. Och nu lanserar vi Resort, nu i sommar. Och det är för första gången vi har liksom en hel kollektion. Vi har klänning, byxor, shorts, bikini, sarong. Så du ska kunna ha hela din semestergarderob. Finns det butik också? Vi har vår första pop-up nu i sommar. Så från midsommar i 3 veckor framåt har vi Stureplan 19. Så kom förbi om ni är i Stockholm. Lilla hörnet av Kungsgatan, Birger Jarlsgatan. Vi kommer med mer produkter, vi kommer med liksom bättre produkter. Vi kommer liksom bli ett full on liksom. Ett brand du kan vända dig till för både underkläder, swim och kanske lite till i framtiden. Jag tycker ni ska göra för män. Ja, men det finns tankar på det. Men vi vill liksom att kvinnorna verkligen ska vara så här fokus. Och det är så sen snyggt. Och ser väldigt liksom bra passform. Det jobbar teamet jättemycket med. Testa på olika kroppar och bara så här, se till att det är så här. Det är svårt att ha liksom ett underwear-brand som passar för allt och alla. Såklart. Men vi försöker liksom finnas för de flesta. Och det tycker jag ändå vi har lyckats med. Det här är vårt sista segment, tyvärr. Jag hade gärna stannat i 3 timmar till. Jag hade kunnat prata i 2 dagar till. Förstår du så? 6 timmars avsnitt. 7 hours later. Men nu ska ni välja era favoriter och det är inte lätt. Nej, verkligen inte. Men ni har fått tagit 5. Du sa 3, vi tog 5. Ja, precis. Nej, men jag tänkte typ så, återfukta, kräm, älskar ju Ole Henriksson. Ja, älskar. Och den här är ju otrolig, så vi tar den. Och sen en sån lätt dewy drops som inte, om man inte vill se sminkad ut men ändå vill se fräsch ut varje dag. Använd den här. Lite concealer under ögonen. Då Rabanne som jag sa förut. Det här är min favoritconcealer. Det är den, alltså efter den. Och det är också att det var en sån produkt som jag inte alls trodde jag skulle bli imponerad av. Besatt av läpp. Så jag använder den här då, Kaja. Och sen parfym, denna. Boys Pacific. Jag kan inte prata franska. Du är svenska eller spanska? Spanska kan du prata. Franska. Jaha. Kan du prata spanska? Ja. Flytande. Ja. Kan du säga något? Hola. Una crema para la cara. Un poco de dewy drops también. Y concealer abajo de los ojos. Arriba. Nu till mina favoriter. Ja, vidare. Jag känner, det här är både tips och saker jag inte kan leva utan. Älskar den här parfymen, funkar till allt. Matcha, luktar inte matcha, luktar fikon. Det här är något jag faktiskt inte kan leva utan. Och det alltså en mist överlag. En mist överlag. Det är, har inte jag det här i sista steget av min smink, då kommer inte det vara bra. Nej. Jag är beroende. Och den där är typ ett av de bästa hudvårdsprodukterna jag har testat. Alltså, I don't know vad jag ska säga om det här. Men den här går ju liksom, jag behöver ju inte ens ansiktskräm efter det här. Nej. Den är så återfuktande. Det är som en primer. Merits stick. Otrolig. Tips är att jag brukar ta den här, kleta så. En droppe av den här. Blanda runt. Det är som Hailey herself. Ja, exakt. Ingen kommer se att du har smink på det. Då hade hon Dior-stick. Ja, men jag har inte en. Men du har Och den. Jag visste inte att du använder den här så mycket. Varje dag. Alltså det gör faktiskt aldrig sett. Varje dag. Alltså, jag har aldrig sett. Som highlighter, som läppglans, som ögonkräm, som här om jag vill känna mig glowig, här om jag vill känna mig glowig. Okej hörni, nu har vi babblat. Ja. Och haft oss. Otroligt. Tack snälla att jag fick komma hem till. Tack för att du kom. Det har varit så trevligt.
har fått en ny iskaffefavorit och massa nya grejer att testa. Och tack snälla alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hejdå! Hejdå! Sluta, älskling. Hon är också så bara attackerar gulligt. Oj! Nej. With my hair back. För att jag ska köra sånt.